så jävla snäll. Kul att se min reaktion, för jag sitter ut och upp en yta. Vi ska gå in och jaga en underyta. Utan den här kommer... Vi ska få ta den och bilda i alla fall. Thank you.
på den här sen. Kom på den här på, jag ser vilken sida vi kom. Ta på den. Det är tråkig vägen för fötter. Jag kan liksom inte dra sista biten nu. Helvete! Jag vet inte vad jag gör det. Jag vågar inte dra för de kommer att trocka fast. Yes! Ja! Kolla på det här, vilken jävla fisk! Alltså vad sjukt! Vilken jävla fisk! Ja, det är så sjukt! Det ser ut som att det är. Båten äter skit, den här kvaggeln. Jag bara skakar. Ja, jag med. Vilken jävla fisk! Vad gör vi? 8.46. Ja, men det är en sjuk fisk!